Då övergår kammaren och debatterar skatteutskottets betänkande 17, beskattning av elektroniska cigaretter och vissa andra nikotinhaltiga produkter. Och där är första anmälda talare Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna. Varsågod för anförande. Fru talman, vi ska idag debattera införandet av en e-cigskatt på påfyllnadsväskor som regeringen med stöd av Vänsterpartiet och Alliansen vill införa. Och jag tror att det här är första tillfället som vi primärt debatterar elektroniska cigaretter här i kammaren. Jag vill inledningsvis börja med att yrka bifall till Sverigedemokraternas reservation om att avslå den här propositionen. När vi talar om elektroniska cigaretter ska vi komma ihåg att den elektroniska cigaretten har väldigt få likheter med den vanliga. Cigaretterna som konsumeras av omkring 1 miljard människor världen över och dödar varannan användare består av tobak som bränns. När den här tobaken förbränns frigörs oerhört många farliga ämnen. Nikotinet däremot är ett mindre problem i sammanhanget. Cigaretter hade inte varit något stort hälsoproblem om det bara hade handlat om nikotin. Den elektroniska cigaretten däremot fungerar helt annorlunda. Den innehåller ingen tobak utan består av ett batteri, en förbrännare, en tank. En tank som fylls med just den här e-vätskan. Innehållande vegetabilisk glycerin, propylenglykol, smakämnen och ofta nikotin. Samtliga substanser förutom nikotinet då såklart är godkända livsmedelstillsatser. Fru talman, den elektroniska cigaretten som vi känner till den idag uppfanns i början av 00-talet. Är idag en mångmiljard dollar industri globalt. USA och Storbritannien är de som dominerar marknaden om man räknar med att det är ungefär 20 miljoner användare världen över. Lite mer än så förmodligen. I den här propositionen föreslås att e-vätskor ska punktbeskattas med 2000 kronor per milliliter. Samtidigt som andra nikotinhaltiga produkter ska beskattas med 200 kronor per kilo. I det senare fallet handlar det om så kallade heat not burn cigaretter, det är alltså cigaretter med tobak som värms upp men inte bränns. Det är en väldigt stor skillnad som föreslås mellan de här olika två produktslagen. Och det är ju ett märkligt förfarande kan vi tycka då heat not burn-produkter idag inte finns på marknaden. Det blir således mycket svårt att veta hur de här skatterna slår. Och det understryker bristen i propositionen på en ordentlig analys. Varför har man så bråttom, undrar jag. Fru talman, låt mig tydliggöra Sverigedemokraternas hållning. Det är inte orimligt med en skatt på e-cigaretter i någon form. Med tanke på dagens beskattning av snus och cigaretter så är det rimligt att utifrån folkhälsoskäl utvärdera behovet av en e-cigskatt. Man skulle kunna stå här en evighet och tala om forskningsläget. Vi kan säga att det spretar betänkligt, att det saknas långtidsstudier som är längre än 3 år. Och att det finns många rön som talar för potentiella risker. Samtidigt råder det ett brett konsensus idag inom forskningen att elektroniska cigaretter är betydligt mindre farligt än vanliga cigaretter. Den brittiska motsvarigheten till Socialstyrelsen har till exempel gjort en omfattande kartläggning för några år sedan och konstaterat att en e-cig-användare får i sig 95% färre farliga ämnen jämfört med en cigarettrökare. Och det är ungefär samma slags situation som råder för snuset även om man där vet betydligt mer rörande hälsoaspekterna. Fru talman, med tanke på att forskarna är överens om att elektroniska cigaretter är ett betydligt mindre hälsofarligt alternativ cigarettrökning är det viktigt att ett förslag på införande av en skatt bygger på en gedigen konsekvensutredning. Vi finner inte att så är fallet utan att förslaget istället kan föra med sig negativa konsekvenser för folkhälsan i och med att det blir betänkligt dyrare att byta cigaretter till hälsosammare alternativ. Varför också den här propositionen bör avslås. Det här är i sammanhanget intressant att titta på hur länderna som har betydligt fler e-cigarettanvändare agerar. Exempelvis USA, Storbritannien eller större delen av Europa. De allra flesta har ingen skatt på e-cigaretter idag utan man fortsätter att följa utvecklingen, utvärdera och följa forskningen. För det är ju de länderna som man också har bäst kunskaper. En skatt är inget normaltillstånd i Europa, USA eller globalt. Fru talman, priset på en flaska med 10 ml e-vätska ligger idag på cirka 40 kronor.
Införandet av en skatt på den här nivån kommer att öka priset med omkring 60%. Man räknar med att priset kan landa på cirka 64 kronor. Det är en oerhört kraftig prisökning som innebär att de ekonomiska incitamenten att övergå från tobaksrökning till användande av en mindre farlig produkt minskar, eller helt enkelt, det kan till och med bli ett negativt incitament. I sammanhanget kan det vara värt att nämna att jag själv till exempel har slutat med cigaretter med hjälp av e-cigaretter. Närmare 10% av min partigrupp har lyckats med samma sak. Och i många länder, eller ja, i flera länder i alla fall, så använder man elektroniska cigaretter som ett instrument inom rökavvänjningen, exempelvis inom Storbritannien. Och detta tillsammans med alla de berättelser som finns från människor som lyckats sluta med hjälp av e-cigaretter, så är det viktigt att reflektera över behovet av riskminimering i arbetet mot att minska rökningen. Vi i Sverige brukar slå oss för bröstet om att vi är bäst i världen på att bekämpa rökningens skadeverkningar. Och visst, det är nog inte politikerna som ska slå sig mest för bröstet. Visst, kunskapsinsatserna är viktiga, men allra viktigast har ju snuset i Sverige varit, som är huvudanledningen till att vi är bäst i klassen. Vi ska inte glömma det. Fru talman, bakgrunden till den av regeringen valda skattsatsen, det är en fullständigt ovetenskaplig slutsats om att 10 ml e-vätska motsvarar 100 vanliga tobakscigaretter. Det här ser ut att bygga på någon analys, jag har inte lyckats hitta den, av hur konsumtionen av e-vätska kunde se ut hos en användare i en tid när elektroniska cigaretter precis hade introducerats på marknaden, kanske för 10-15 år sedan. Det har skett en teknisk utveckling under den här tiden och idag så erbjuds en mångfald av produkter på marknaden som innebär att användandet av e-vätska kan variera i mycket stor utsträckning sett i såväl volym som nikotinstyrka. Det går således inte att säga hur många tobakscigaretter som det går på varje milliliter vätska, utan 10 ml kan lika gärna motsvara 10 vanliga cigaretter för många användare idag. Det finns ett tydligt omvänt samband mellan konsumtion av vätska och nikotinstyrka. Om man föredrar hög nikotinstyrka så konsumerar man mindre e-vätska. Och användare som föredrar låg nikotinstyrka föredrar ökad volym av e-vätska. Så sammantaget kan vi då konstatera att det saknas en klar bild av hur konsumtionen av vätskor ser ut, vilket rimligtvis bör vara nödvändigt att ta fram innan beslut kan fattas rörande en punktskatt. För hela analysen kring vilken skattesats man valt bygger på att man ser att en milliliter vätska motsvarar ett visst antal cigaretter. Och den här analysen är bristfällig, varför propositionen också är bristfällig. Och den här föreslagna punktskatten utformas utifrån volym och inte utifrån faktisk nikotinstyrka. Och det här är ju en allvarlig brist. Vi hade förmodligen accepterat det här förslaget om den här differentieringen hade funnits. För det är ju så att syftet med den här punktskatten är att minska användandet av nikotin. Men då blir ju förslaget mycket märkligt. Det här kommer bidra till att fler vätskor med högre nikotinhalt kommer att säljas. Samt att andelen som själva väljer att blanda ut vätskan med smakämnen kommer att öka. Och det här får ju med sig ökade hälsorisker. Det kan finnas många anledningar att införa en skatt på e-vätskor och andra nikotinhaltiga produkter. Men ett sådant förslag bör utgå från att skatten differentieras utifrån nikotinstyrka samt att införandet föregås av en grundlig konsekvensanalys. Tack. Tack för det. Då går ordet till Linus Sköld, Socialdemokraterna. Varsågod.